100 000 följare på TikTok. Och där får du ju alla möjliga liksom åkommor som folk frågar dig om. Vad är den vanligaste frågan du får? Alltså egentligen frågor, det vanligaste, det är inte så jätteintressanta frågor kanske. Nej. Men någonting jag brukar få väldigt ofta, som jag märkt, det är typ om man kan dö av ångest. Folk frågar jättemycket om det. Oj. Så jag tror det är många som lider av ångest, vilket är jättesynd. Men det är också lite dagens samhälle. Alltså folk har så mycket ångest att de tror att man kan dö av det. Ja, men det, alltså det kan kännas som det. Ja. Jag förstår, ångest är jättehemskt. Men vad svarar du då? Nej. Nej. Man kan inte. Men det är ganska skönt. Ja, nej. Nej. Så det går inte. Men du, vi har faktiskt fler frågor. För jag ställde på min en liten fråge, vad heter det, poll på min story. Där folk vill ställa in frågor. Mm. Som är liksom de frågorna man kanske inte vågar fråga så ofta. Ja. För alla här är ju anonyma. Så jag tänker att vi ska ta upp några så får du liksom, så får de sina frågor besvarade så att säga. Ja. Ska vi se, har vi någon här eller? Hur farligt är det att använda nässpray varje dag? Älskar skiten. Ja, det var jag. Det var nej, jag har aldrig använt nässpray. Nej, men det... Alltså, jag antar att den här personen menar... För det finns ju olika nässprayer. Det finns så här koksalt. Använd varje dag. Kär. De menar nog de som innehåller oxymetazolin eller xylometazolin. Så de här två ämnena, det är de som... Folk använder du vet, varje dag. Jag antar att det är det. Använder du varje dag? Nej, nästan. Nej. Alltså, jag vet inte. Jag kör ganska hårt. I varsitt. Han är så stressad. Typ i varsin hand. Ja, exakt. Men är det hela året eller är det bara vid pollen? Jag håller så här liksom nässpray i bältet. Exakt. Vet du, jag har faktiskt sett någon som har det. Alltså, okay. De hade gjort det än. Men det roliga är, alltså, farligt är det inte. Men är det bra eller dåligt? Dåligt. Dåligt. Alltså, ja, det är kostsamt. Ja. Folk använder det i flera år. Ja. Folk har fått hål i nässkiljeväggen. Så det är farligt? Men det är inte farligt med ett hål i nässkiljeväggen. Nej. Men det är kanske inte jättetrevligt. Nej. Alltså för en själv. Lite farligt. Så... Ja, men vi kör nästa. Ja. Hur ingående bör man tvätta rumpa? Alltså ingående, alltså hur långt in, eller... Nej, det är du. Nej, alltså, det var fler man frågar. Ska man tvätta det långt in, eller vadå? Alltså teoretiskt sett, om man är en person som har besvär med typ att det kliar, eller du vet kanske att man inte får ut allt, man är förstoppad. Nej. Så här, jo, så här mycket sin... Det här första strecket man har på sitt finger, så långt in, ska man liksom... Ja. Nej, men nu ser jag så många människor framför mig sitta där. Men varje dag? Ni när du duschar? Ja, varje dag. Aha, okej. Okay. Ja, varje dag. Så alla i duschen ska stoppa in ett finger i röven? För att tvätta röven? Alltså, om man har besvär, man måste inte. Men om man verkligen vill vara ren, ja. Ja, okej. Okay. Så för att tvätta handen i duschen? Ja, men vi kör nästa, då vet vi det. Nu kör vi nästa. Blir håret tjockare ju ofta jag rakar det? Vad tycker ni? Nej. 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 Det är väl likadant som håret. Alltså, du vet, när det blir så här slitet och man klipper så ser det ut som det är tjockare. Men det är ju bara att, vad ska man säga? Ja. Alltså, ni. Här kommer det bästa. Förlåt. Hur ska ett kvinnligt underliv lukta? Hur det ska lukta? Så här, jag kan säga redan nu. Alltså, den här undrar väl många? Ja, men också det är så hemskt att folk inte vet att det ska lukta. Alltså inte jättemycket. Nej, nej, exakt. Om man får lite, låt säga man får lite på fingrarna. Ni vet att gynekologen kan ju ibland... Ja, jo, alltså, det är en grej. Ja. Om du luktar och du säger, ah, men vet du, jag känner en liten lukt. Det är helt okej, det är naturligt, det är normalt. Mm. Men om du luktar och du blir så uff, du vet själv att du reagerar, så ska det inte... Vaginos. Okej, ja. Oh, nej, läkare. Så att jag bara, det har jag. Det är bra, men exakt. Och det borde egentligen alla tjejer veta. Ja. Så luktar det alltså så att du själv reagerar på det. Ja, nej, då kan det vara värt att kolla. Ja. Okej, vi kör nästa. Varför svettas jag så mycket på natten? Den här har typ min mamma skickat in. Jävlar vad det är vast med henne. Alltså, kan det vara klimakteriet? Om det är din mamma. Nej, men det är så olika saker. Det är jättesvårt att säga. Och så svettas finaste mycket på natten. Exakt. Men, alltså, för det kan ju vara så olika saker. Ofta när det är att du svettas mycket. Alltså, om man är ung och helt plötsligt svettas mycket, då kan det vara tecken på att man kanske ska kolla sig för diabetes eller så systematiska sjukdomar. Det kan vara sköldkörteln. Det kan vara saker. Sen kan det vara att det är väldigt varmt. Mm. Alltså det kan ju bara vara att rummet är väldigt varmt, du behöver öppna ett fönster. Men ja, om du svettas varje natt, då kanske det ändå är dags att gå till läkaren bara för att kolla en gång. Beror på ålder. Och kön. Och kön.
Ja, skulle jag säga. Vi kör sista då. Har svamp i arslet, verkar komma och gå. Försvinner det någonsin eller är det kroniskt? Där fick jag en applåd. Ja, men det är bra att de är ärliga. Ja, ja, ja. Sådär, man ska inte skämpa massa över svamp. Jag kan säga nu, vi alla har svamp på vår kropp hela tiden. Varför det kommer ofta? Ett, det kan vara för att det är väldigt fuktigt. Det är därför man säger typ, alltså, på engelska heter det athlete's foot, men det är egentligen bara fotsvamp. Och det är för att atleter, du vet, de springer och de tränar 4 timmar. De blir väldigt fuktiga i sina fötter. Och så kanske de har skorna på i 4 timmar. Då får svampen tid att växa, för den älskar fukt och värme. Kvinnor kan få under sina bröst om de har, alltså, bra. Men nu är det ju arslet här. Så han kanske, eller, alltså, man kanske har en bra rumpa. Men alltså, om det är fuktigt. Nej, men om det är fuktigt. Alltså, jag tänker om du har, vad, det blev jättekonstigt. Man kanske borde stoppa upp ett finger där. Kanske, eller hur? Nej, men det viktigaste är att försöka hålla det torrt. Det är väl det man kan göra. Just för att svamp, alltså, vi alla har det. Så det, att det är kroniskt, ja. Men att det kanske kommer upp hela tiden, det behöver inte göra. Mm. Men det jag kan säga är, det som är positivt, det finns ju så här receptfria medel man kan köpa för svamp som är bra, som man kan använda i duschen. Ämnet heter ketokonazol. Mm. Och det finns receptfritt. Det kan du alltså bara gå och be om ett schampo med ketokonazol. Ja. Varje gång du duschar, lägg den, skum upp den, låt den sitta 5 minuter. Ha den mellan, alltså, klinkorna. Och så det blir bättre. Men det viktigaste sen är att hålla det torrt. Hoppas att ni tyckte om klippet. Vill ni se hela avsnittet, då klickar ni här. Så kommer ni in till Discover Plus, där vi bjuder på tårar, skratt, hemligheter. Vad vet jag? In och titta.